Jag hoppas att du har sett att Alliansen och Kristdemokraterna gör ett jobb för just dig. Och jag hoppas att du väljer att lägga din röst på Kristdemokraterna för ett mänskligare Sverige. Vi lovar att göra allt vad vi kan för att fortsätta arbetet för en mänskligare äldreomsorg i vårt land. För en bättre och mer tillgänglig vård där människor inte behöver vänta evigheter för att få vården. För ett samhälle där föräldrarna är de som avgör barnomsorgen, inte politikerna. Vi står för ett mänskligare Sverige. Vi hoppas att du ställer dig bakom oss genom din röst.